utskottets förslag. Utrikesutskottets betänkande 10, verksamheten i Europeiska unionen under 2020. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, EU:s övergripande utveckling. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Hans Wallmark med flera M, dels till reservation 2 av Markus Wiechel med flera SD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Saila Quicklund begär votering. Kammaren har då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Bifalls reservation 1, reservation 2. Jag finner att kammaren bifallt reservation 1, men Tobias Andersson begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 1 av Hans Wallmark med flera M som motförslag i huvudvoteringen om utrikesutskottets betänkande 10.1. Röstar nej för reservation 2 av Markus Wiechel med flera SD som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 11 ja, 10 nej och 35 avstår. Kammaren har utsett reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för bifall till utskottets förslag. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Hans Wallmark med flera M. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 24 ja, 11 nej och 20 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 4. EU:s sanktionslagstiftning mot allvarliga kränkningar av och brott mot de mänskliga rättigheterna. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 14 av Kenneth G. Forslund med flera SMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 14. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Kenneth G. Forslund begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 4. Röstar nej för bifall till reservation 14 av Kenneth G. Forslund med flera SMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 14. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 37 ja, 19 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 5. En nationell sanktionslagstiftning för mänskliga rättigheter. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 15 av Kenneth G. Forslund med flera SVMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 15. Kammaren bifaller utskottet, men Hanna Gunnarsson begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 5. Röstar nej för bifall till reservation 15 av Kenneth G. Forslund med flera SVMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 15. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 32 ja, 24 nej. Kammaren har godkänt utskottets förslag. Punkt 7. EU:s bilaterala och regionala förbindelser. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 24 av Lars Adaktusson, KD, dels till reservation 25 av Fredrik Malm, L. Bifalls utskottet, bifalls reservation 24, reservation 25. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Gudrun Brunegård begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Bifalls reservation 24, reservation 25. Kammaren bifaller reservation 24, men Malin Danielsson begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 24 av Lars Adaktusson, KD, som motförslag i huvudvoteringen om punkt 7. Röstar nej för reservation 25 av Fredrik Malm, L, som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 24, nej för reservation 25. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 3 ja, 3 nej och 50 avstår. Och då blir det lottning. Ska jag läsa hela? Okej. Okay. Lottning vid lika röstetal i en förberedande votering. Tack. Eftersom det är lika röstetal så ska lotten avgöra vilket yrkande som ska antas till motförslag. Jag får be att Johan Andersson, Socialdemokraterna, och Kerstin Lundgren, Centerpartiet, kommer fram till talmanspodiet för att fungera som kontrollanter vid lottningen. Jag ber att Saila Quicklund kommer fram.
Nej. Och därmed så har reservation 25 varit den som blev lottad. Då ska vi se. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 7. Rösta nej för bifall till reservation 25 av Fredrik Malm L. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 25. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 18 ja, 3 nej och 34 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 9. EUs klimatarbete. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 29 av Kerstin Lundgren och Magnus Ek. Bifalls utskottet, bifalls reservation 29. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Kerstin Lundgren begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 9. Rösta nej för bifall till reservation 29 av Kerstin Lundgren och Magnus Ek C. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 29. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 36 ja, 5 nej och 15 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 10. Migration och gränskontroll. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 32 av Håkan Svenneling, V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 32. Jag finner att kammaren bifallit utskottet. Men Hanna Gunnarsson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 10. Rösta nej för bifall till reservation 32 av Håkan Svenneling, V. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 32. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 41 ja, 4 nej och 11 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag. Godkänns detta? Svaret är ja. Och därmed var dagens votering färdig.